Vilken eller vilka av de här rätta linjerna är tangenter? Tangenter, det är linjer som skär den här kurvan i en punkt och som har samma lutning som kurvan. Och den här linjen FR, den tangerar den här kurvan i den punkten. Och likadant den här linjen B, den tangerar kurvan i den där punkten. Så svar här, B och F, så där, de båda är tangenter.